Sätra vattentorn har vi då fram och Hägerstens teletorn också till höger. Ja, just Skjut! Jo, jo, jo.
Tower, calibration 10, hello there. We are fully established. No calibration 10, continue please. Ja, kan du läsa vad står det? Vad är för story för att du fast? Jo, det är fint. Jo, det är Bredäng. Men det står Hemköp Bredäng. Ja, det kör Hemköp Bredäng. Ja, då är det Bredäng. Hemköp Bredäng. Ja, okej. Hemköpsskylten är bra. Det är det. För den skylten där så är Hemköp Bredäng. Ja, det är det. Det är 9, 6, 6, 7, 10, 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 10. De har landat där. Ja, där ja. Man får funka. Bramatornets helikopter Martin C. har landat vid fjärdehållarna. Åter i morgon. Martin C. hej då. Hej då. Och där borta ser man skorstenen Hässelby värmekraftverk. Upps, där bort. Du har byggt ett tält på bilen. Var jag förberedd för landningar nu? Thank you.
Nej, han bara